vi på er igen. Jag hoppas att ni haft två fantastiska dagar. Jag är helt säker på att det är så. Nu börjar valrörelsen verkligen att gå in i ett intensivskede. Och som jag sa i början, jag behöver en hjälp. Jag tror att vi behöver en valrörelse där vi diskuterar verkligen kvinnors roll i vårt samhälle. Hur ska vi kunna öka kvinnors frihet? För vi har samma rätt som männen att välja våra egna liv. Ja, vi har genomfört en massa tjänster och en massa reformer under den här mandatperioden som verkligen har underlättat kvinnors liv. Tänk bara på sänkt skatt för låginkomsttagare. Det är ju kvinnorna som har tjänat på våra skattereformer. De här hotas nu. Tänk på införandet av hushållsnära tjänster. Vilka är det som vardagen har underlättats för om inte för oss kvinnor? Underlätta att göra karriär, men också förbättra vår vardag och underlätta vårt liv. Tänk alla på alla de reformer som gör att kvinnor kan få fler arbetsgivare. Lagen om valfrihet, fri etableringsrätt, apoteksmonopolets avskaffande. Alla de här reformerna är ju bra för kvinnor som innebär att vi kan välja mellan flera arbetsgivare. Och tänk på den handlingsplan när det gäller mäns våld mot kvinnor. Det är en gammal idé från Centerkvinnorna som vi nu genomför. Jag skulle kunna stå här och räkna upp många saker. Men jag tänker inte göra det. Men jag tänker bara skicka med er. Var stolta över att ni har kunnat påverka regeringspolitiken på det sätt som ni har gjort. Var stolta över det som ni har givit in till det svenska samhället och som har gjort att kvinnor har fått det bättre. Men glöm inte, vi är inte färdiga. Det återstår massor att göra. Vi ska försvara de reformer vi har genomfört som har ökat kvinnors frihet. Men vi ska också hela tiden tänka nytt, utveckla och svara på de frågor som kvinnor har. Jag hoppas att Centerkvinnorna, att ni är med i valrörelsen, jobbar ända in i kaklet och att vi gemensamt lever upp till målsättningen som vi har satt upp för det här partiet. Det kommer att krävas mycket hårt arbete, var så säker. Men jag vet att om vi krokar arm, partiet, Kvinnoförbundet, Ungdomsförbundet, Högskoleförbundet och alla centerpartister runt om i landet, då kommer vi att nå målet. Men det gäller som förra gången, ända in i kaklet.